Rumpar. Välkommen tillbaka ska just du vara till en ny video här på Kaptenens fantastiska YouTube-kanal. Vi ska fortsätta idag med My Dragon Tycoon. Jag tycker det här spelet har vuxit mer och mer på mig. Jag tycker det är himla kul faktiskt. Så vi ska fortsätta bygga, vi ska fortsätta levla. Och idag tänkte att vi ska bygga fortsättningsvis på våran våning 3. För er som har missat de två tidigare avsnitten, så gå in och kolla på dem först så ni förstår vad spelet går ut på och så ni hänger med. Om ni då inte redan har spelat det här spelet såklart. Vi ska alltså bygga våning 3 här idag, jag tänkt. Så vi kör igång på en gång. Oh, vänta här nu. Härligt. Springer runt på bordet. Okej, vi köper en weapon shop. Oj, vi köpte en yxa direkt. En golden axe. Wow. Sen hörni, såg jag någonting här. Vänta. I inventoryt så kan man ju då alltså ta sin yxa, den har 17, så kan man upgrada den. Så vi uppgraderar det så mycket bara går. Vi tar guldyxan också, gör samma sak. Bara för att se, den har 22 och den har 23. Så då equippar vi Warhammer. Våra, dock så ser jag här att våra Dragon Sword som vi har köpt är eller damage 23 också. Så att jag tycker det ser coolare ut, så då kan vi lika gärna köra med det. Men alltså inne i sitt inventory så kan man då upgrada sina vapen. Sen har jag även gjort så här att jag har döpt om min drake till draken. Så här är draken. Så kan man även customize hur din drake ska se ut. Så här ser alltså min första drake ut i det här spelet. Riktigt cool om du frågar mig, va? Men så där, så vi ska se, vart är våran drake? Är han är här nere, han har fastnat någonstans. Eller vart är han? Jo, där nere såg han. Där. Han är på första våningen, jag vet inte. Han kanske kan komma upp här. Hallå draken. Kom och gå med här nu. Vi lägger undan svärdet. Så, nu har vi draken med oss. Så nu ska vi fortsätta bygga hörni. Vi tar en till weapon shop. Vi har en dragon flame. Okej, alltså här uppe ser det bara weapon shop verkar det som. The swordfish. Kan man slåss med en sån? Okej, så tredje våningen var inte så mycket mer. Jo, vänta, här har vi. Jag tänkte säga att var det bara där. Men vi kan bygga en balkong också. Perfekt. Så vi byggde tredje våningen där. Vi har byggt en fjärde också. Så vi kanske får börja med att köra vidare på den. Nej, vänta, här har vi. Perfekt. Så vi har lite sidogrejer här. Vi ska se, vad är det här? Och vi har en stege som man klättrar upp direkt på den. Perfekt. Vi har lite bänkar. Wow, vad är det för någonting då? Lite dekorationer. Vad är det här för någonting? Kan jag gå in på den nu? Ah, det är ett utkikstorn med en bild på mig. Ja, jag gillar det. Så här alltså, då visar man hela världen här att man har byggt sitt utkikstorn och att det är jag, Kapten Emil, som är ägare av den. Ja, det är perfekt. Så vi bygger alltså väggar runt det här för att liksom verkligen... Oj, vänta. Kom här nu, draken. Kom. Han fastnar hela tiden. Så. För att liksom rama in det hela. Så vi bygger ut det där. Nu antar jag att vi kommer kunna bygga någonting mer hitåt också. Vänta, vad är det här nu? Det är ett runt rum. Med tak har vi inte riktigt råd med än. Ja, nej. 3000 för tak. Vänta, och det fortsätter här ute. Ah, jag förstår. Okej, där har vi en teleport. Vi har Dragon Flame, det behöver vi inte ha. Vi tar taket först och främst. Sen skulle vi faktiskt behöva gå ner en våning för att farma lite av våra plantor som vi satt upp i förra avsnittet. Hörrni, har ni inte redan gjort det så tryck gärna på prenumerera-knappen här under för att inte missa när jag lägger upp min nästa video och nästa episod i den här serien vi har startat här nu med våran My Dragon Tycoon. För jag antar att vi kommer köra lite mer avsnitt i det här. Vi verkar väldigt sugna på det här och jag tycker det är väldigt roligt att spela. Så då är det en perfect match. Så där, nu bör vi ha råd med att ta och bygga ut den här sidan av huset. Så vi köper en säng. Oh, jag antar att det här blir mitt sovrum. Jag gillar det. Vi tar en liten gaminghörna, en liten mysig brasa där. Vi tar en stol också. Och så har vi även lite plantor. Ja, men det här börjar bli riktigt mysigt. Ja, jag sa gaminghörna, men jag menar läshörna egentligen. Men jag kanske kommer använda det i framtiden som en gaminghörna. Okej, vi sätter lite lysen här. Vi har lite fens. Vi ska se, undrar vad det är här ute då? Swing chair. Ooh, kolla på det här. Kan vi då gunga i den här? Åh nej, vår stackars draken får...
Drake draken. Våran stackars drake draken. Får inte hänga med. Ja, nej stackare. Här kan vi alltså sitta också och njuta av utsikten bara helt enkelt. Så vi ska se, vad är det här? Vi har ännu mera desks. Vi har lite lådor. Vi har lite plantor. Ja, men det är liksom en uteterrass där helt enkelt då. Vänta, kan vi... Oh, vi skulle kunna göra en liten cheeky... Oh, kan vi då typ hoppa in på något vis här? Nej, det går inte. Nej, kom upp igen. Jag trodde det skulle gå åt pipsvängen där, hörni. Men vi klarar oss. Okej. Okay. Altar base. Åh, nej, vi har inte råd med det. Men det är alltså nästa knapp här ute. För att då göra klart våning 3. Hoppas jag. Jag vet inte. Nej, det är det inte riktigt. Men det är nog början av slutet på våning 3, ska jag säga. Så vi går och försöker få in lite mera pengar här. Vi ska inte sitta där, utan vi ska klicka oss in i det här, ska vi se. Så... Tar vi den där, klick, klick, klick. Och så sätter vi ut nya när vi ändå är här. Sen då fick vi 3000 ganska så snabbt på en gång där. Och vad kostade då den där altar base? Det ska vi alldeles strax se. Vänta, vad svår den där var. Och, så. 3000, så vi har råd med den. Ser ni här? Vi kan evolva våran dragon. 5000 så kommer våran dragon. Våran drake draken. Vad svårt det var att säga. Våran drake draken. Att kunna vara level 2. Precis som vi är. Det är bra, för sen när vi ska ut och farma. Och kanske jaga lite monster. Då behöver vi hjälp av draken. Så vi elvavar honom där. Nu ska vi se. Okej, jag är spänd. Jag är lite nervös också. Oj, slå till med mitt till micken. Okej. Men vänta här nu. Låste jag precis upp det här så jag kan rida på den? Vänta. Vi måste testa. Vi går ut här. Vi sätter R. Nice! Kolla! Jag kan alltså rida på draken nu. Vad nice det är alltså. Så då antar jag att nästa nivå... Jag antar att det kan vara en viss sak. Vet du som tittar vad det kan vara? Skriv en kommentar när det är kommentarsfältet. Tusen tack för att just du har tittat på den här videon. Vill du se en fortsättning? Skriv en kommentar och tryck en tumme upp så jag vet att ni vill att jag ska fortsätta med den här spelserien. Och prenumerera på kanalen för att få reda på när nästa video kommer upp. Ha det bra nu! Hej då!